För Roger Rönnbergs manskap nollade och förlust i torsdags. Joel Lundqvist som är lagkapten tillsammans med Max Friberg och sedan Patrik Karlsson. För Linköpings del så öppnar man upp med Marcus Ljung, Patrik Russell och Kristoffer Ren. Är väldigt bra på bortaplan. Och Linköping som öppnar upp direkt. Russell till Jesus, vilken parad! Tom Nilsson högt upp. Och här hittar den passningen och Högberg som motar skottet ifrån Patrik Karlsson. Avvaktar med skottet. Borgman istället går omkull. Ingen åt. Åtgärd inspel med Grönlund och Linköpings spelare och Kristoffer Ren som ligger i skottlinjen. Men då kommer Grönlund och det är väl han som har varit den spelare hos gästerna som har varit hetast inledningsvis. Och Claes Östman är vansinnig för att det flyger. Asa. Gerinala. Vidare för just Anthony Greco. Styrning från Greco. På hans avslut så styrs pucken in och frågan är om det är Jan Morsak som tar kampen framför. Russell tar sig ut. Ut ur egen zon och Fantenberg som följer med retur och två gånger benparad signerad Lasse Johansson. Hultström. Hultström gör det där väldigt, väldigt bra. Och vem är där framför mål i Linköping om inte Vilmos Gallo? Elfte målet för säsongen när ledrampen lyser upp i mål i Saab Arena och då är det såklart Vilmos Gallo som gör det. Frölunda som får ut pucken med Fantenberg kommer direkt från avbytarbåset och det är 2-2! Marcus Ljung som kvitterar, men Oskar Fantenberg direkt från utvisningsbåset som håller kvar pucken i offensiv zon och det är lika på två i Saab Arena. Petrus Palme undan för hemmalaget till Bystedt. Bystedt har med sig Tyrell i mitten och Redis! Och Lasse Johansson! Jesus Lasse Johansson! Det är massivt tryck utav Frölunda när Jan Morsak får läget. Morsak in och det är Gerinala som ger Frölunda segern. En enorm press utav Frölunda som tryckte tillbaka Linköpings trion. Och Marcus